Torrbollen Pro är en gör-det-själv-fuktslukare. Det är en 2 kilos refillpåse. Så det man gör, man klipper upp ytterförpackningen. Därefter så ser man till att hänga upp den över en 10 liters hink. Så det man måste skaffa är ett snöre och en hink. Sen får man vara noga med att man placerar hinken under för att det kommer droppa ner i den senare. Lycka till!